Hittar du nu då? Nej, det gör jag inte. Men den är jättekonstig. Jag blir bara plockad till Google Maps hela tiden. Ja, det är ju trevligt. Ja. Där kanske man kan titta på husbilar. På Google Maps? Ja, men eftersom vi hamnar dit. Ja. Ja. Hej och hallå! Välkomna till kanalen. Och ett nytt avsnitt, en ny film med våra galna upptåg. Dina. Ja, du får fan man hänga med på tåg du med. Ja. I dagens film så, vad blir det i dagens film? I de tidigare filmerna vi gjort den senaste tiden så har vi inte redan vetat riktigt vad vi ska göra. Nej. Men det vet vi nog faktiskt idag. Ja. Tror vi. Ja, vi vet vad slutpunkten är idag. Ja, vi ska hemåt idag. Men man kan ju inte bara åka hem. Det är så tråkigt att bara sätta sig i bilen och åka hem. Då måste man göra någonting under tiden. Och vi funderar på att gå och titta på husbilar. Och varför ska vi titta på husbilar, Lena? För att det är rätt kul. Nej, men vi eventuellt så kanske vi ska byta lite. Ja. Nu var det kryptiskt. Ja. Jo, vi går i tankarna om vi skulle byta husbil. Ja. Lite så. Men det är ju alltid stora investeringar när det gäller husbilar. Och man måste fundera och det måste kännas rätt. Ja. Och hur är utrustningen? Hur är den upplagd? Och, Ja, så att vi får se. vi är väl inte sådär jättelåsta med att vi måste ha en knaus som vi har nu. Nej. Utan vi är nog mer kanske ute efter funktionerna. Ja, och komma på lite nu. Mer vad behöver vi Nu kom framåt? solen mitt i ansiktet på mig med. Ja, det är ju trevligt i och för sig. Ja. Ja, vad sa du? Förlåt. Nej, men då det är väl mer liksom att men vad är det vi egentligen behöver? Ja. Nu har vi inte barnen med oss. Nej, de vill inte följa med längre. Nej. De har tröttat på mamma och pappa. Ja, så då är det ju också det liksom. Så vi får väl vi måste landa i vad vi känner att vad är prio hos oss? Hur ska det se ut för att det ska vara praktiskt för oss? Ja. Mm. Så ta vår husbilsäventyr slut. Nej, det tror jag inte. Nej, det tänker jag inte att det är. Eller gör det? Nej. Vi ska i alla fall i den här filmen titta på lite husbilar. Vi har googlat men det är mycket som är stängt eftersom det är helg. Och det är ett elände. Vissa märken hänvisar bara till sina egna huvudsidor. Men inte har en egen sida eller någon egen kontaktuppgifter som man kan ringa och kolla. Är ni öppet idag? För man kan ju inte riktigt lita på det som står på Google. Nej. Och det känns ju lite surt att åka 10 mil och sen så är det stängt. Så det är inte så kul. Nej. Men vi är i alla fall, just för stunden står vi utanför en husbilsfirma i Ulricehamn. Som ska öppna om 1 minut. Ja, så det är det vi ska göra. Vi ska börja titta på husbilar. Vad är det vi behöver? Och ingen plåtis, utan husbil är det vi ska titta på. Yes. Så att häng med i den här filmen så blir det husbilar och jag har ingen aning vad som händer mer. Nej. Vi kör på detta, så häng med! Hej. Och Lena hon går på jakt direkt. Halvintegrerad, helintegrerad. Det är inte tvunget för mig vilket av det. Ja. Det gör att det ska kännas bra för oss att det här är en bra lösning. Ja. Den här tar vi. Den är ju lagom storlek för oss. Nej, vi skulle gå ner. Nej, men vi ska ha samma längd. Det sa du inte innan. Jo, det har vi sagt tidigare när kameran inte har varit på. Nej. Samma längd. Ja. Vi har 7,5 har vi. Och vi pratade när vi körde upp att vi kan gå ner till 7. Ja, men det är en halv meter. Ja, men då så kan du inte säga att vi ska gå ner. Det lät som vi skulle gå ner vid 5-6. Det blir plåtis till slut när vi väl kommer till kritan. Det är mycket husvagnar och det är fel målgrupp för oss.
här ska hon hoppa in, ja. Ja. Och ingen... Jo, men du har en taksäng över här, precis över huvudet på oss här. Ja. Halvintegrerad historia. Men då kan vi få med, om vi får med oss så kan man... Ja, om barnen vill följa med. Men det vet vi inte. Nej. Har du hittat något nytt att gå in i, Lena? De har det bordet som du inte tycker om. Nej, men vi kommer inte ifrån det. Nej. Sen har du kanten. Jag tänker bara jag går på allting du har sagt när vi varit på Elmia. Ja. Men vi kommer inte hitta den som jag vill ha. Nej, du får tillverka dem själv. Ja. Det är en sån här. Ja, man vrider. Ja. Du tar den och så vrider du över den. Ja, jag vet inte. Ja, det är någonting. Ja, det är ett handtag där ser det ut som. Ja. Någonting är det. Ja. Men så har du långbäddar, det är det du vill ha. Ja, det är det jag vill ha. Och de här är utbäddningsbara också, ja. Den kan vara så lika mycket som vi har idag. Ja. Du har skåp bak som du har idag. Och de har stort förvaring där som vi har idag. Inte så stor skillnad, nej. Nej, och de där skåpen där. Ja, nej, det har du också nackdel, det är ett frysfack. Ja, men det är nästan på alla där. Nej, eller det finns både och. Och här har du en face to face. Ja. Det kan jag ju tycka är bättre. Vår är ju helt hopplös. Intressant, för det kan vara kul att ha en tv. Var har de placerat den? Den är intressant. För den finns inte plats där. Det är ingen sån som ligger under. Jo då, den sitter under här. Ja. Det var det första positiva med den här. Ja. Vi kikar vidare. Ja. Långt ifrån färdiga. Ja. Nu är vi på väg igen. Ja, vi lämnade den husbilsfirman i Ulricehamn. Han hade inte, det var ett skralt utbud kan man säga. Ja, det var det verkligen. Ja. Det var inte mycket. Nej. Ingenting som vi var intresserade av i alla fall. Nej. Visst, det hade varit spännande med den kabeln som står där, den stora. Men den är för stor för oss. Ja, det är det. Ja. Den blir lite för stor. Ja. Och nu är vi på väg till... Vi har precis kört förbi Jönköping nu. Ja, det har vi. Så vi har varit på väg en bit. Ja. Fast det är inte så där jättelång bit. Nej. Ulricehamn ligger ju ganska nära Jönköping. Ja. Nu är vi på väg till en annan husbilsfirma i Tenhult. Och Tenhult är ju känt för vad, Lena? Vet jag inte. De tillverkar bland annat kabel. Jaså. Det hade jag ingen aning. Det har jag koll på. Ja, du ja. Och om vi ska tro... jag hör vad GPSen säger. Om vi ska tro på vad Google säger så ska det vara öppet klockan 5 idag. Då får vi se om Google stämmer. Ja, i annat fall så får vi göra någonting annat. Ja. Men vi pratar lite grann under tiden kameran inte var igång om vad det är för... Vi har ju varit på Elmia flera gånger. Ja. Och vi har ju varit både hyllat, hiss och diss har det varit på vissa husbilsmärken och hur de har tänkt och såna grejer. Vad är det vi själva, om vi nu utifrån våra önskemål, vad är det vi söker hos en husbil? Ja, men det är ju det som är så svårt. Du och jag söker inte riktigt samma sak heller, tror jag, i alla lägen. Nej, det kan ju vara möjligt att det är så. Ja, är det. Men, och sen ska man kan ju önska liksom både det ena och det andra, men någonstans måste man ju kompromissa för att den husbilen som man kanske som mest önskar, den finns inte tillverkad. Nej, kan vara så. Då måste man tillverka den själv. Ja, då får man bygga ihop den själv, ja. Men om vi ska stolpa några grejer som vi är överens om. Du skrev en liten lista, Lena, men är det någonting som vi är helt överens om att det där vill vi faktiskt ha? Det där söker vi.
Nej, men vi pratar båda två om långbädd där bak. Ja, Ja. ska jag vinka lite grann också. Är det helintegrerad har vi pratat att det är. Jag är väl mer öppen att det kan vara halv, men det är inget som skulle störa mig liksom. Ja. Ja, vi pratar ju också om toalettdusch. Inte så som vi har det idag. Separerat. Nej. Det kan vara ihopsatt. Det kan vara ihopsatt. Just på grund av att vi använder duschen så pass sällan. Ja. Och också, men det måste också fungera. Som vi har det idag är det ju helt hopplöst med badrummet och, eller toan också. Det är litet och... Ja, den är lite liten. Det har du rätt i. Och inte jättesmart lagd utifrån hur man kan öppna dörren och vara i fred och så här. Ja. Nej, men just att man, som vi har varit på mässan många gånger, att man ska kunna stänga både in till köket och in till långbäddarna. Ja, och det kan vi inte i den vi har idag. Nej, idag är det naked attraction. Och det vill vi inte ha. Så man ser nederdelen men inte ovandelen. Just det. Det är det. Så det är det. Nej, och så pratar man just gömd tv, att den faktiskt inte behöver vara synlig hela tiden. Ja, det är faktiskt en stor nöt att knäcka tycker jag. Ja. Jag tänker att en sak som jag kan inte säga att ett kök i husbilen måste se ut så här. Och bara så, men det är en avgörande känsla när man kommer in. Är det praktiskt eller inte? Ja. Har vi kabel husvagnar i alla fall nu. Ja, praktiskt är det inte. Ja. Sen har jag sett olika varianter, men jag har också sett och vissa som man tycker är bra och vissa man bara känner att det här är helt opraktiskt. Det är ingen som har stått vid ett kök och testat om det verkligen funkar liksom. Att kunna passera dig. Ja. Eller att kunna öppna kylskåpet från olika håll. Ja, det är ju en underbar funktion som jag såg första gången på en Kabe. Ja. För nu är det så att vår kylskåp kan bara öppnas från ett håll. Ja, och man kommer inte förbi kylskåpet när det är öppet. Det är bara en som kan hjälpa till och plocka fram. Ja. Så att, nu är vi alldeles strax framme. Ja. Om det här stämmer. Ja. Om det nu är öppet, det vill säga. Ja, det var många om. Adrian, här. Här är Adrian, men här var det jävla supertomt kan jag säga. Det var det. Här finns inte en grej. Nej. Men vad är detta? Hjälp mig. Ja, vi är på plats på Adria. Ja, helt tomt. Enligt Google så ligger Adria husvagn och husvagnar här. Ja. Och det är öppet. Det är möjligt att det är öppet. Anlänt. Det står ett kontor. Ja, och här finns ingenting. Nej. Ja, vi får väl återkomma med detta, va? Det blir att få titta lite till. Ja. Ja, vi körde 300 meter och så kom vi till Hobby Fritid Tenhult istället. Som vi inte visste om att det fanns. Nej. Men vi går in och tittar lite grann här. Ja. De har husbilar här ju. Ja. Och plåtisar och husvagnar. Ja. Ja, vi får se var vi landar. Ja. Husvagnar. Ja. Ska du kommentera över från husbil till husvagn? Nej. Så måste vi ha andra bilar än vad vi har. Vi behöver en annan bil. Ja. Vi kan ju inte använda din lille. Nej. Jag får inte ha drag på sig. Nej. Det är så. Häråt. Jag bara tänkte titta här. Ja, om du vill se husvagnar så får du göra det. Nej, men detta är väl inte hus. Här har du någonting. Ja. Detta är McLaren. Vad heter de? Ja, här är en också. Ja. Detta här är en McLewis. Ja. Vill du titta den då? Ja, där är folk inne bara just nu. Men de tittar på något annat så länge. Ja. Vad är detta då? En Leica. Okej. Ja, har du en Kabe. 810 LT 2020. Det är ungefär det som vi letar efter i årsmodell. Ja. Titta får du se om den är öppen. Jag är helt övertygad, men när vi väl kommer till kritan så blir det inte riktigt allt som vi har tänkt oss. Nej, helt rätt. Nej, fet båt. Fet båt. Ja, det är modell som vi har
Ja, just det. Nej, men det går ju bort ju. Än så länge så vill vi kramas. Nej. Nej, okej. Eller, jo. Jo, det vill du. Men i annat fall så var det ju stor plats här bak. Ja. Med mycket skåp. Men jag gillar inte varför. Då hade man satt ihop det så och så har man gått gången in där. Ja. Ja, varför detta? Jag fattar hur du menar. Annars är det ju stor plats. Jättestor plats. Och här är det som du pratade om. Öppna åt båda hållen. Ja. Man kan öppna så här. Ja. Och man Och du kan öppna så. Ja. Då är man inte låst och där har du ugn också. Uppåt ja. Och den var inte helt jättehög så. Den köper jag gärna. Ja. Jag köper hellre den än den som när den är här inne. Ja. För där, när jag kommer ner där kommer jag inte upp. Nej. Ja. I annat fall var det trevlig men bortsett från sänglösningen som var sämre. Ja, det är det. Halvintegrerad McLouis. Ja, du har ju elsoffa. Det är bara det att bordet är intryckt. Ja, det är ju intryckt. Ja, det var ett stort bord då det. Ja, och sen är det ju mycket större än vad vi har i vår lilla... Ja, absolut. Du har en liten kant har det här vid. Men den kanske man kan leva med tanke på att den är så långt hitåt. Ja. Och här har man radio istället för tv. Jag tror till och med att tvn här under där vi Hänger med. den där? Den kommer ner under. Ja. Om man nu ska ha tv. Men det är kul att se film ibland när man är ute och reser. Eller har du tvn där? Ja, det var också ett speciellt ställe att ha den på. Men det verkar som det. Ja. Där skulle du kunna placera en ugn istället egentligen. Ja. Här. Var det bra för dig eller? Nej. Där. Ja. Kunde du öppna den från båda hållen? Nej, du kunde bara på ena. Ja. Men den är ju betydligt bättre öppnad så än vad vi har på vår. Vad tryckte du? Där under fick jag nu. Ja. Och detta var ju deget. Tack. Det är... Det är inte helt pinkat. Nej, det är det lite inte. Större diskho faktiskt än vad vi har idag. Ja. Och här är taksäng över. Ja, det är det. Men det är bara in case off. Ja, det är det. Det är inget vi ska tänka nu. Och här är det så att man kan stänga hela. Ja. Det gillar ju jag. Men kan du stänga nästa? Här är ju separat toa. Dusch har du här. Ja. Och jösses, det var en jättedusch. Ja. Och här kan man stänga. Ja. Är den större den toaletten än vad vi har idag? Ja, sen är det ju frågan när man sitter. Ja, nu stänger jag in dig här. Ja. Är den större? Nej, det är den väl inte. Den var trög den här tycker jag. Den gillade jag inte. Nej. Långbäddar. Ja. Det är bra. Och skåpet så. Skåp, ja. Lite mer skåp än vad vi har idag. Och här finns ju sådana också, skåp här. Ja, under där Ja. Och så här. Så att det tycker jag, men ja. Deflefs. Ja, det är en buggy. Den är ju lite större än det vi har pratat om ju. Ja, det är ingen sån här vi ska ha. Men den är fin. Vilken stor soffa. Och lite, här är tvn bra skyddat med en liten... Ja, med en byrå. Med en byrå, ja. Det är ju liksom... Taksäng, mycket skåp. Så gillar jag ju detta. Ja, och om du nu ställer det där, vi låtsas att du står där och lagar mat nu. Och då kan man ju faktiskt passera dig här. Ja, det kan du inte annars. Nej. Om vi inte andas in båda två väldigt... Ja, precis. hårt. Nej, så jag gillar ju när de gör den här varianten. Är det. Och här går att stänga till också, Lena. Ja, det gillar jag ju också. Så det går ju att... Och där går att stänga till. Det går att stänga till hela här. vägen, Ja. Så är det... Och då blir det ett ganska stort badrum och dusch. Ja, så då kan man göra liksom... Och vill någon gå och sova, så kan man ha det stängt här hela tiden. Ja, och någon kan sitta där och... Ja, och störs Och du inte. kan även ta ner taksängen och ändå fortsätta titta på tv. Ja,
För den ligger inte på. Men här har du en grej. Men det här måste man ju, det är ju ett steg där. Ja, steget kommer ju där som man inte gillar. Men jag tror att man får svårt att få väck det i många. Ja, det går ju inte. Och här var Ugn. Och så här var det också öppna. Öppna båda hållen. Ja. Alltså, vi är lite grann inne på såna här, så som husbilarna såg ut för 4-5 år sedan. Det är vi väldigt fortfarande insnöade på. Ja. En Leica är du har hoppat in i. Ja. Krios Den var rätt, H5109. Den var rätt trevlig faktiskt. Var det där? Kolla vilka skåp. Vilka skåp du. Ja. Lucköppning med Lena. Ja. Där är ju lite... Kul med ett runt bord. Ja. Det är väl opraktiskt om man många sitter och äter. Ja, det är ju det. Ja. Men det är ju... Är man inte många så funkar det ju. Mm. Och det är en automat är detta och en Fiat. Sen har man... Det var smidigt, det gillade jag. Ja. Och så finns det ugnen där. Ja, ugn och spis. Helt okej. Alltså det var ju riktigt bra det. Och sen har de stora... Där var en. Och där var något. Och... Men här är ju också mittskeppet ganska stort. Ja. Och här... Ja, det här är ju... Oj, oj, oj. De har tänkt till lite här. Här har de verkligen tänkt till. Och där är den lilla... En slask där. Slask. Och här är... Den stora. Ja. Verkligen tilltänkt. Ska du ha en sån där? Kaffemaskinshållare. Ja. Skåp. Ska ha lite skafferi där. Frys. Kylskåp. frys. Och så är det skåp. Skåp där nere. Här har vi duschen. Jag vet inte hur jag ska öppna den. Men det kanske jag löser. Nej, du öppnar nog rätt. Ja. Så. Ja. Stor dusch, ja. Det är en stor dusch, ja. Ja. Mm. Det är det. Sen kan jag uttrycka varför har man helt genomskilt. Ja, nej. Varför inte Men bara du har man- ett problem bakom ryggen på dig. Den går inte att bädda ut den, va? Nej. Det är det inte. Nej. Om du inte drar i hela. Nej, det kanske man inte kan. Det är bara... Det är bara kan få upp en så sån. steg. Ja. Men jag tror inte du kan få något här. Nej. För du kan inte lägga skivan någonstans. Nej, precis. Men du går höja och sänka huvudändan. Ja, det gör det. Det är ju Det är trevligt. lite lyxigt. Och här är fina Ja. skåp här runt om. Ja. Mm. Här kan man nog ha en tv till för här är en... Ja, där är ju Ja. hållare för det också. Ja. Och det går att stänga in sig också där. Den Vad var är inte alls detta? fyskam. Vad sa du? Oj, titta den du. Vad ska man ha där? Vet inte. Men något. Toalettartiklar. Ja, Enormt mycket toalettartiklar. sen är här såna och här. Ja, så att du kan dra igen, ja. Ja, Ja, så. mycket bra. Ja. Bäst idag faktiskt. Ja, vi har rullat en stund har vi gjort nu. Ja. Efter att vi kom från den husbilsfirman i Tenhult. Ja. Ja, det är det. Ja. Ja, och sen har vi tankat lite. Behövdes det med? Ja, det var lite ebb i den tanken. Ja, det är ju det. Så det, nej. Och sen har vi suttit och pratat lite. Jag har googlat lite eller på Blocket och lite på olika husbilar och grejer. Mm. Ja, så. Mm. Men det är ju... Alltså att hitta allting som man absolut vill ha. Antingen blir det... Då blir det jättedyrt. Ja, Och då blir det helt nytt. ja. Och, nej, och man kan... Eller så är det mindre Nej. bra och inte passar oss. Ja, Så kan man väl säga, va? ja, det är väl lite så. Så att, ja, men man får väl liksom börja och sen också vilka prioriteringar man har. Ja, Ja, lite så. vad är det viktigaste? Ja. Ja, och vad kan man tänka att nej, men det kan man skippa. För jag tror inte vi kan ha samma tur som när vi köpte denna. Nej, För då... bara på en kväll satt vi och skojade om det liksom. Undrar vad vi får för vår husbil. Men då filmade vi inte någonting med den gamla husbilen. Nej. Som var en rollerty med sovarkorv och barnkammare. ja, Och sen såg vi en liknande. Och så bara oj då vad mycket man fick för den. Och det var precis då alla husbilarna flög i taket. Ja. Alla begagnade. Allting blev jättedyrt. Så vi
Vi slängde ut den. 3 dagar senare så var den såld. Ja. Och 4 dagar efter det, eller något, det var inte ens det. 4 dagar från vi la ut, 4-5 dagar. Så hade vi hittat denna i Ystad. Ja. Så det gick ju ganska fort ju. Ja, det gjorde det. Men det stod ju vårt namn på denna när vi kom dit, ja. Ja, vi var helt... Ja. Det här var ju vår. Absolut. Ja, så vi får väl se. Så det, men jag tror att vi får börja bevaka lite grann nu. Ringa lite grann olika husbilsfirmor och se vad som finns inne. För det är inte säkert att allting som finns på deras i hallen finns på Blocket eller på de här webbsidorna heller. Så att ja. Det är lite arbete som krävs där. Ja, men att byta det är vi nog överens om. Ja, det är det ju. Frågan är vad vi ska byta till. Ja, frågan är detta året eller nästa år. Ja. Alltså så. Det är inget så här akut här och nu och idag. Men nej, vi trivs ju jättebra i Knausen. Men att vi ska börja titta på det. Fundera vad vi också... Nu vill inte ungdomarna, man får väl inte säga barnen, va? Nej. Hänga med. Ja, det är fortfarande barn är det. Men när de inte... Alltså jag trodde ju nog att både Nora och Nemo ville hänga med i alla fall i 2 år till. Men nu när vi köpte och byggde huset och sen så skaffade vi katten, då blir ju det blir ju lite en större konkurrens där. Och de är lite mer självgående, de vill vara lite själva och umgås med sina kompisar. Och, ja visst, så är det ju. Ja, så och Nora jobbar en del och Nemo han har sin skola och detta. Så att, så då kanske vi också får ta och tänka om lite grann på var behoven ligger. Ja, det är det. Tänker jag med. Ja. Men det blir ju storleksmässigt som vi har nu i alla fall. Det tror jag på. Ja, eller lite mindre kanske. Ja, vi är 7,5 ungefär. 7,5 är vi nu. Ja. Så att... för visst, det är mycket plats för 2 personer. Ja, men en dag så säger de så här, vi vill följa med. Ja. Då får de väl skaffa en egen. Ja, det vet du att det skulle inte funka. Nej. Så att... nej, men så man har med en liten backup ändå. Ja. Men jag vill prioritera sittdelen, dinettdelen när man sitter och umgås. Den tycker jag är på köket. Vad tänker du? Ja, men visst är det... Det är väl prioritering det också. Men sen är det också prioritering hur sovplatserna ser ut. Absolut. Ja, så att... Absolut. Nu vinkar vi. Vink. Jajamän, de vinkade så glatt tillbaka. Vi är i alla fall nu på väg till Växjö för att äta lite grann. Stanna för ett litet stopp och käka. Hade det varit fler husbilsfirmor öppna så hade vi varit på dem också. Ja. Nu är det ju söndag så att de vill ju vara lediga de med. Ja, och sen är vi inne i november. Det är ju kanske inte riktigt säsongen heller liksom. Men frågan är, ska du köpa husbil ska du nog göra det nu på hösten ändå. Ja. För nu har folk kanske tröttnat i sommar och vill sälja den. Ja visst, det kan det vara. Till våren så vill man, vi ska köpa husbil. Och så skickas priserna i taket där med. Ja. Så det kan vara en idé. Ja. Ja, det blir att klura lite grann blir det nu. Yes, det blir det. Ja. Nu så börjar vi närma oss hemmet. Vi gör det. Vi har suttit ytterligare några timmar. Vi käkade gjorde vi i Växjö. Ja, vi stannade där och kände att vi behövde lite mat för att kunna fortsätta dagen. Ja, och inte bara var det första vi behövde göra, laga mat när vi kom hem. Nej, men det är ju det. Nu vill man bara komma hem liksom. Ja, ta det lite lugnt. Ja. Så att, som man vet, vi har stressat mycket de här dagarna som vi har varit ute nu. Har vi stressat? Ja, har ni inte sett vad vi har pysslat med de här dagarna så gå tillbaka och titta får ni se. Vi har gjort en hel del faktiskt. Massor. Ja. Så att, men det har varit roligt, inspirerande och kul och upplevande. Ja. En stor upplevelse på alla sätt och vis. Absolut. Lärorikt. Ja, det är det. Men dagens film, den kanske inte blev så lång egentligen. Nej. Eftersom fokuset låg ju på att leta efter husbil. Ja. Och det var inget
jobb att göra. För Nej. det var saker som var igenslagna och det hade flyttat och så här. Ja, det var... Ja, det var en liten besvikelse när man gick på och tittade på vad det var för firma i Tenhult. Och så var det en som faktiskt stod att den var öppen. Och den var totalt borta. Nej, huset stod kvar. Ja, jo. Men det var inte en skylt. inte en skylt, ingen husbil. Nej. Lokalerna var helt tömda och svarta. Ja. Så det var lite synd. Ja. Jag hade sett fram emot det annars. Men vi hittade ju av en slump bara 300 meter därifrån en annan husbilsfirma som hade många husbilar att titta på. Ja. Mm. Yes. Men det var väl det var väl både upp och ner där var det. Ja, det var det också. Men det var väl direkt inte någon som vi sa den här blir det. Nej, absolut inte. Utan vi måste då sätta oss ner och göra lite vår läxa. Vad är det vi har för krav som är ett måste eller vad är det bara som vi tycker skulle vara bra? Ja, rangordna de grejerna och vad är det vi vill ha? Ja. Alltså det som är så komiskt egentligen är det att vi har varit ute och tittat på så mycket husbilar och vi har varit på mässor och vi har själva liksom utifrån våra kriterier sagt, tyckt och tänkt vad vi tycker och tänker. Ja. Det är säkert det passar alla. Nej. Det ska man vara tydlig med. Men sen när det liksom landar på oss själva, att vi själva ska göra den här resan så... Då är det mycket svårare. Skojar eller? Ja. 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 Vi får väl se. Men jag har inte bestämt när vi ska göra det. När, om och hur och var. Och, Nej. ja, mer än att det ska ske någon gång. Ja. Och på ett sätt så vill man ju inte gå ner från den standarden vi är vana vid att ha i denna bilen. Nej. Sen kan man ju gå ner lite på sängplatser till exempel. Eller, alltså så. Ja. Det kan man ju diskutera. Och, Soffa bak. ja, nej. Inte soffa bak. Va? Nej. Inte soffa bak. Det hade varit trevligt. Nej. Mm. Så om ni märker ska vi komma överens också om våra krav. Ja. Jag är helt överens. Med dig själv, ja. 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 Om alla bara tycker som jag så skulle världen se betydligt bättre ut. Stackars värld, Ja. säger jag. Så är det. Ja. Nej, det är tur att vi tycker olika. Ja. Vad jag tycker rätt så. Ja, just det. Ja. På tal om, ja. Ja. Det är det. Ja. Men nu börjar det skymma lite grann och vi har väl ungefär uppskattningsvis en kvart kvar hem ungefär. Ja, det är nog något sånt, va? Ja, ungefär. Vi är strax utanför Karlskrona är vi. Ja. Så att, Så då är resan slut för denna gången? ja, Ja. och denna filmen snart slut för denna gången också. Ja. Så att, har ni sett alla filmerna och sådär, har ni inte gjort det som sagt, vad gör det om ni tycker det är kul eller skit i det väljer man själv. Ja. Men skriv gärna en kommentar om ni vill att vi ska åka till något ställe eller besöka en speciell plats eller hitta på något eller undersöka någonting eller ja, så gör vi jättegärna det i mån av tid och möjlighet och kunskap. Ja. Så att för det kommer ju en höst nu och nu ska vi bli lite fler filmer. Det har varit lite ebb ett tag där känner jag. Ja. Men vi har haft många olika nya puckar för oss. Lite grann som som man har fått ändå prioritera. ja, man har fått göra det tyvärr. Ja. Mm. Så är det. Så att så ser det i alla fall ut. Ja, då. Mm. Så säger vi hej då. Ja, För den eller här som, gången. eller som vi brukar säga på kanalen. Ta hand om varandra, kör försiktigt och ha det absolut bäst. Så ses vi i nästa film. Hej då!